När snurrar nu? Nu bara kör vi. Då, hej allihopa och välkomna till Paulas Coca-Cola test challenge. Mm, blindfold test. Yeah. Och vi har olika cola och du kan börja. Vi har Coca-Cola Light, den gamla godingen. Vi har Pepsi Max Lime. Mm. Sen har vi en ny här, för mig är det ny i alla fall, det är en Cola Zero Sugar, lemon. Alltså No Sugar Lemon, Cola Zero Lemon. Vanliga Pepsi. Mm. Sen har vi den vanliga Cola Zero, som är bäst tycker jag. Ja men. Och sen har vi den gamla Cuba Cola, eller är den gammal? Ja, den har funnits ganska länge. Cuba Cola från Halmstad bryggeri. Och sen? Finns även tre andra bryggerier i Sverige som brygger den, har jag kollat upp på Google. Och sen Coca-Cola Classic. Ja. Typ. Mm. Så börjar vi med att öppna allihopa så att det inte är... Mm. Som... Så att jag inte kan höra om det är burk eller sån här. Mm. Kalle, du måste öppna den här. Jag öppnar de här. Mm. Så, nu säger vi vilken ska vi börja med. Nej, det ska vi inte alls säga. Denna ny med. Så. Ja, på med min motorcykel. Ja, nu ser jag faktiskt inte här. Kolla, det är typ över. Och när jag vill lukta, vänta. Det står Kawasaki där. Och när jag vill lukta så kan jag bara blunda och sen göra... Den hade jag när jag körde motorcykel förr i tiden. Kanon. Nu kör vi. Nu ser jag på riktigt inte. Säkert? Ja. Ska vi se här. Jag hörde bubblar. Bubblar det? Ja. Varsågod. Det var ett vinglas du fick dig. Det luktar konstigt. Smakar. Mm. Det smakar typ lite lime eller lemon. Så det kan vara Coca-Cola Zero, lemon eller... Matt. Vad säger du? Du satte faktiskt den. Du satte den, gjorde du. Det var bra jobbat. Jag lägger på Pepsi Max. Ja, du sa rätt från början att det var Pepsi Max Lime. Det sa du väl, det har jag för mig. Vi lägger en popcorn på varje som är rätt, okej? Okay? Det luktar konstigt. Okej. Okay. Den så har vi kört. Den hade jag satt direkt. Jag var inte så duktig på våra gamla cola-test. Nej. Jag satte 2 av 4. Så dåligt. Men det är faktiskt ändå bra. Nej, men idag hade jag fixat det. Jag lovar, jag hade fixat det. Ja, hallå där, du får inte titta. Nej, jag har sådana... Är du färdig? Ja. Den där. Jag har inte ens bestämt mig vilken vi ska ta. Mm, ja, vänta. Är det här? Ja, men jag får hälla upp först. Va? Ja, det kommer. Vänta lite. Väs igår. Så glöm inte att lukta också. Mm. Det här var lite svårare. Mm. Men annars smakade lime och det är bara 2 stycken. Men det smakar lite mer Pepsi Max-hållet. Då. Ja, jag vet inte om köpte det kanske... Köpte vi någon Pepsi Max idag? Kommer du ihåg det? Nej. Vilket minne du har så bra. Jag tror kanske Zero. Vänta lite. Är den söt eller är det inte söt? Du får börja där. Det känns inte lika söt som Classic eller Pepsi. Där.
Coca-Cola Zero, vet du? Puff, jag säger ingenting. Du är fel, eller? Ja. Nej, nej, nej! Men bara säg något. Coca-Cola Classic. Coca-Cola Classic. Nej, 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 vänta. Du får inte hur många chanser som helst, alltså. Vilken halv... Vänta! Alltså, ärligt, får du ändra det hur många gånger som helst? Jag tycker det är lite fusk, faktiskt. Små... Säg lemon, är det? Nej, vänta! Säg om det är Cola Classic eller vilken du tror. Nu måste du säga. Coca-Cola Lemon. Nej, nej! Ja, men det, du har inte satt någon av den. Det är fel, fel, fel. Det var Pepsi, var det? Vad jag tänkte säga Pepsi! Den är supersöt. Men jag tycker inte att den är jättesöt. Jag tänkte mellan Coca-Cola Zero. Jag tänkte Coca-Cola Zero, Pepsi och... Mm. Men jag tyckte den smakade lite nej. Har du hällt upp? Eller, kommer nu. Nu har inte du druckit alla de här innan på väldigt, väldigt länge, så vi har inte provat dem liksom igår jättemycket och sen för att vi ska sätta dem idag, utan vi bara kör för skojs skull. Så det är ju ingen sån professional kanske, men... Eller ja, vi gör så gott vi kan, gör vi. Den här smakar starkt. Är det vodka i henne? Då har inte jag druckit den. Det smakar, va? Om det hade varit vodka, då har inte jag druckit den. Nej. Jag håller mig till non-alkoholik. Det är bäst så. Det känns mer åt kolhållet, alltså inte Pepsi. Nej. Eller vi har redan haft alla. Pepsi har du redan haft ju, så att bara slå på. Max. Ja. Jag tycker den är ganska lätt och den måste du sätta denna, Paula. Kom igen nu. Alltså är den god? Är det den som skulle du vilja köpa en imorgon igen och sen imorgon och så vidare? Nej. Vadå? Ja, du gillar ju Zero ju. Ja. Ja, du får bara hugga till med någonting. Classic. Classic? Ja. Gott, du satte den. Snyggt jobbat, Paula. En liten popcorn där med. Oj, vi har bara tagit 3 av 7. Ja, ja. Du ser ingenting som vanligt. Jag blundar till och med. Så, nu tar vi nästa. Den här är så speciell så den bör du sätta, men jag säger ingenting. Jo, det sa jag visst. Du bör sätta denna. Jag hade faktiskt satt den, nu när jag ser det i alla fall. Det gjorde ont i näsan. Den är speciell smak. Ja, den är äcklig. Nej, den här är... Jag hade aldrig köpt ett flak med såna här, liksom. Aldrig. Det är Cuba-cola. Bra jobbat, Paula. Ja, för den är typ konstig, vattnig. Jag vet en kompis, han älskar Cuba-cola. Jag fattar inte det. Alltså, den slår ut alla andra cola, säger jag. Nej, det gör den inte. Nej. Oops, inte för mig. Smakar konstigt. Konstigt, ja. Som typ någon som inte har sådär kolsyra. Ja, den smakar konstigt. Och inte så jättemycket. Typ vattnig också. Och så luktar den gammalt, va? Eller vad tycker du? Avslagen cola. Ja, det luktar gammal avslagen cola. 3 dagar ute i naturen. Bort, bort, bort. Nu är det 3 kvar. Du får inte kolla. Hallå. Vänta, vad har vi tagit? Jag hoppas att du kommer ihåg att du inte tänkte på någonting nu när du... Alltså, eller vad säger du? Vad? Nej, men du råkar ju titta nu liksom. Du tänkte inte på vilka vi har testat och vilka vi... Nej, men jag vet redan. Pepsi Max Lime. Ja. Classic. Ja. Pepsi. Först den där och sånt. Och sen Cuba. Cuba. Det är bara de 4. Uh-huh. Nu tar vi... ska vi se här. Vilken kan det vara? Den här luktar lemon. Ja. Jag sa det. Vilken kan det vara då? Det är easy peasy. Det är jättegod.
Ja, vad god den är. Detta är vår nya favorit, tror jag. Silver lemon. Mm. Det luktar. Lemon, om du luktar. Jag kan säga så här. Lite skum lemonsmak. Jag har redan testat den. Jag har testat den. Tack. Lite skum lemonsmak. Annars var den jättegod. Nej. Det jag hade inte blivit ledsen om jag fått 24 sådana i nask eller vad det heter. Jag är bara gott liksom. Jag satt vi också. Hur många satt nu? 4. Skit på det. Går jättebra. Utav 5? Ja. Nej, 4 av 5, ja. Vilken du inte har satt. Det var den som inte du satt. Du har satt 4 av 5. Det är skitbra tycker jag. Det jag fixat då. Nu är 2 kvar. Och när du har stress. Och så är det samma stil på dem. Ja, ja. Varför sa du det? Nu vet jag. Du vet ju ungefär vilka som är kvar. Du vet ju att vi vet att Pepsi, båda lime, Kuban har vi också tagit. Sen, så. Ganska mycket kolsyra i sig. Ja, luktar det billigt eller dyrt? Vänta lite. Det luktar mitt emellan. Du får chansa på någon av light-produkterna som finns kvar. Den här smakar zero. Något som jag smakat innan. Bra jobbat, Paula. Du satte den. Okej, sista. Ja, snyggt. Sista. Jag vet inte om den finns med i bilden där, men jag hoppas det. Jag kan sätta den. Sista. Det går ju fantastiskt där. Jag trodde inte att det skulle gå så bra faktiskt. För jag tycker det är jättesvårt att prova cola. Liksom det. Jag hade ju satt i alla fall den, hade jag satt, och den. Det lovar vilken jag. Ja, Kuba-kolan och Zero hade jag suttit. Eller satt. Suttit. Och åka alltid. Kuba-kolan är den enklaste som vi har haft nu. Den hade jag suttit. Ja. Den här? Skulle du ta den här? Jag hade tagit Zero. Nej, men jag kan säga så här. Den hade jag tagit Kuban, för den är läskigast av alla. Den hade jag satt. Sen har de nog tagit Pepsi med för den är svinsöt. Jag tycker inte Pepsi var jättesöt. Den var inte sötare än Coca-Cola. Tycker du inte klassik? Vilken är kvar tror du? Jag vet inte alls. Jag håller med en del som provar cola. Pepsi är inte god alltså. Du kommer inte ihåg vilken som är kvar, va? Jag tror det är light, för det är den väl enda som vet att... Ja, men sluta, är det sant liksom? Vet du hur många du har satt? Du är helt sjukt ju. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Men sluta liksom. Vilka satt jag inte? Kolla min kagge. Ja, kolla här nu. Okej, okay, vilken var den första? Det var... Först tog vi den. Ja. Sen tog vi den. Den satte du. Den. Vänta. Den. Ja, sen andra, så inte vi för sig oss nu så blir det pannkaka va. Men jag tror att det var den. Ja. Jag tror det faktiskt. Sen den missade du. Mm. Jag kommer inte ihåg hur du satte, men du missade den. Skit i det. Coca-Cola satte du. Var det var bra jobbat tycker jag att du satte. Kuba sen. Och sen den, och sen den, och sen light. Jag tror det. Ja. Jag tycker du gjorde det helt otroligt bra. Satte du 6 stycken av 7? Det är ju, alltså ärligt talat, det är ju svinbra. Den här satte jag inte dock, vänta. Riktigt söt är den. Man bara, Vänta. Nu är den sötare. Ja. Ska vi säga vilka vi tycker är godast? Jag tycker det gick helt otroligt bra. Helt chockad nästan. Vi sätter ut dem som vi tycker är bäst. Sen får vi dricka lite cola sen. Jag tycker så här. Är du med på den? Jag tycker Zeron är number one. Är du med på den? Den kommer ju långt där borta.
Nu ska vi inte vara taskiga mot Cobra-Cola här, men jag tycker den inte är god. Den smakar alltså klibbigt, sötsliskigt och jag vet äckligt. Inte vad jag ska säga, äckligt. Gammal cola liksom. Bränd cola. Ja, vad är det nästa då? Den är helt okej att dricka. Denna... Är det här den andra? Ja, men skit i nu ordningen. Jag tror bara den är bäst tycker jag. Mm. Sen tycker jag den är helt okej att dricka. Denna var också jättegod. Cola såklart. Lite sött så, men det funkar över ett glas eller två. Den tyckte jag inte var speciellt god. Pepsi är inte god. Cuba Cola smakar definitivt inte gott. Så kan jag säga. Innan den här. Mm. Först så kommer den här. Sen så kommer... Den här. Sen kommer den här andra. Och sen så kommer den här. Och sen så kommer... Va? Det här har du pratat om. Kolla, den här kommer först. Mm. Och sen Pepsi Max Lime är andra. Mm. Och sen den. Mm. Ja. Skitsamma. Nu tycker den är bäst. Nu lägger vi ner klippet. Den tror jag. Tack för att du kollade. Jag tycker Paula gjorde detta. Riktigt svinbra. Lime, lemon, light, classic, Pepsi och Cuba. Hej då allihopa och tack för detta klippet. Det gjorde hon suveränt bra tycker jag. Jag är nästan, alltså ärligt talat, jag är chockad av att du satte 6 av 7. Jag tycker det är... Jag kan vilja kolla smaker. Ja, det kan du faktiskt. Du är jätteduktig. Hej då. Jag är helt röd i ansiktet antagligen. Jag känner mig bara som fan.